Mer än en hel går jag igenom nu, och det är Nick Agrian, och välkommen tillbaka. Ja, ibland mina elever har problem med att den här. Så räknar de den som är 5 av 5. Varför det? Därför att det finns en till där. Men kom ihåg att den följaren, eller nämnaren, förlåt, den nämnaren är hela tiden. Tittar man bara på hela. Det hela. Och hela är indelad i fyra delar. Så tänker man på fyra då. Och det här heter brockform. Men, som ni har sett i den här nu då, man kan även skriva den i blandad form. Vad betyder blandad form? Betyder att du har en heltal och bråktal. Så just nu vi har bara bråktal, så heter den brockform. Men, vi kan även skriva så här. Det finns fyra stycken där, alltså fyra av fyra. Och en av fyra, då har man 5 av 4. Den här kan man skriva som en plus en fjärdedel. Så kan man skriva en och en fjärdedel. Mina elever lär jag dem genom division också. Till exempel 5 dividerat med 4 är 1. Då är jag 1 nu. Sen skriver jag brockstreck där. Ettan ska vara stor så att brockstrecket emellan den här ettan, som ni ser här. Och så skriver jag 4 direkt där. Den litar jag bara där. Vad som skulle stå här är den resten, den som vi har inte använt. Så resten här egentligen mellan 4 och 5 är 1. Så vi har fått likadant. Så till exempel nu då, ska vi titta. Om vi har 7 tredjedelar till exempel. Så vi har, hur många stycken är det? Hur många treor på plats i 7? Då har vi 2. Och sen brockstreck. Ser du att min brockstreck är i mitten av min heltal. Så skriver jag 3 där direkt. Den kommer försvinna. Tyvärr. 3 där. Och sen resten är. Okej, ska vi titta några till? 10. 2 till exempel. 10 halvor. Nej, förlåt. 13 halvor. Ursäkta. Där är vi 13 halvor. Så har vi, hur många 2 år på plats i 13? Det är 6. Och 2 ligger vi där under. Sen har vi 1. Så brockform omvandlar vi till blandad form. Men vad händer om jag har redan blandad form? Vad ska jag göra? Vad ni kan göra, det enklaste är att ni har 4 stycken av 4. 4 stycken av 4. 4 stycken av 4. Alltså ni har 3 stycken som är hela. Så. Det finns 4 stycken sådana. Plus en till. Bara den. Den här hela den. Den här hela den. Den här hela. 3 stycken hela. Och en till. Och räknar man den. Så har man 13 fjärdedelar. Och hur gör man då? Jag lär mina elever att man multiplicerar den där. Den kommer försvinna. Alltså 4 multiplicerar med 3 och sen adderar man med deljaren. Så får man 13. Ska vi titta några? Vi har 2 och en tredjedel. Ska vi omvandla den där? Så multiplicerar vi där och adderar där. Det är 7 tredjedelar som ni ser där redan.
Okej, en till kanske. Vi har fyra. Den kommer att försvinna. Och en femtedel. Så multiplicerar vi där. Adderar det. Så vi har 21 femtedelar. Så, jag hoppas att ni lärde er någonting om den här. Mer än en hel. Heter det. Vi ses till min nästa. Vi ska gå igenom del av ett antal.